Galera, jag kan inte... Jag står och kissar, jag har inte brukat äkna... Ja, Norge, håll käften på dig, alltså. Jag kan inte, du kollar på hur jag rör det. Men du ser att det här är upptaget, fattar du inte? Jag har en kund där ute som väntar med en bumbum. Har du en mugg? Ja, det blir skinnande blankt där, undan. Det rör dig, hämta dig här, du kommer. Jag ska lasta dig lite fullt, så ska du komma sen. Och du bara, ja, bara du och jag, kanske. Du bara... Nej, jag stivlig jumbe! Och jag fick en bonus! Ja, vad fan går det? Tänk om man hade Rorys ass mellan sina... Ja, fan, världens lyxiga tessin! Ja, bra! Äpplen kan man... Du! Men du har en jävligt av stränder på... Jag skänner ju några huvud. Tänk om jag kriskade mig här tidigt nu! Jag blir hungrig av allt jävla pappersarbete. Jag hör dig, du kan komma in nu. När... Ja, jag nyser av solen. Det är så härligt ljus här inne. Så man blir så glad att man... Jag nyser av solen. Ja, bra. Jag vet hur det känns när man inte hittar solen. Men den kan ligga här någonstans. Jag undrar vad jag har lagt. Jag är lugnt, jag ligger här och chillar. Jag har vunnit allt. Solen står högt på dagen, undrar. Är det någon som har sett Rory där ute på stan? Solen står högt på dagen. Ja, verkligen. Ja. Jag såg Rory i förrgår, men i natt så tänkte jag på att jag kanske skulle... Jaha, har du och Rory haft så roligt bakom min rygg? Ja, jag har vunnit här, förstår du. Men det var bara jag och han och jag vann. Ja, men se till och laga det. Ja, tror inte jag hörde det där, va? Ja, en munka kan vara ibland. Ja, den som hittar Rory får sova i min säng i natt. Och det kan inte vara roligt, för jag har inte tvättat säng på fyra. Vem kan ha munka det? Jag glömde bort att jag var kvinns, jag var glad igen. Nej, nu ska jag komma hem nu. Vad fan har Rory tagit mig? Jag har väntat i 2 minuter. Och helvete vad han ropar. Jag står här och förbannade bidjävel. Han kan komma nu, annars jävlar åker jag ifrån. Förbannade jag. Ja, han strösser på munkarna. Ja, jag beskådar solen. Äntligen kan han nysa i frid. Kamrator, har du någonsin diskat med gässhandis? Det är så drygt att ingen blir... Har du? Rory! Vad är det? Har du? Jag är orolig! Janis! Har du sett? Nej! Har du? Jag undrar verkligen vem har som har tagit mina paraplyer? Men herregud, jag var fan babblande. Det är ju för fan jag som har... Nej, inte ett spår av Rory. Men vad ska jag ta mig till nu då? Vart ska jag stoppa mina pengar upp i rör? Nej, banken tog ju inte emot den enda kronan. Jag undrar, kan inte du hjälpa mig? Vart ska jag stoppa mina... Jag menar, den här är jätte... Ja, munkarna, mamma! Har du munkarna? Nej, storkris, men mina däck sitter halvt här. Du kan få inspektera dem om du vill. Ja, lätt för dig att säga när du inte har någon Rory. Rory, var är du? Munkarna. Fan, går det? Står inte där bälas som en jävla bög? Men käften på dig! Jag försöker komma på vart jag har lagt guldet. Mina tänder är borta. Nej! Och vad fan står du och bölar om då? Tänk på mitt guld! Guld? Vart fan går du? Ja, vad tror du att jag tänker stå här och lyssna på ditt jävla prat medan jag går vart fan vad jag vill? Fattar du? Ja, vad fan går du? Jag måste tänka på henne. Nej, migränen faller. Nu måste ni hjälpa mig. Herregud. Thailand! Nej, jag har inte tänkt på det. Ja, det är Thailand han åkt, det förstår du väl. Nu fan måste jag åka nu! Ja, åk nu då! Nej, jag kommer inte härifrån, men jag kommer härifrån. Det är Thailand, det är Gotland, det är Öland! Nej! Så här! Kris! Mina däck! Jag visste att du skulle dyka! Ja, jag visste väl att vi var här. Jag bokade biljetter direkt och körde hit med bilen. Ja, det är däckarna nya, säger jag. Ja, det är bara du och jag. Ja, det är bra jobbat. Försvinn. Äntligen är jag borta. Ja, nu låter jag som att jag vore här nästan. Är vi i Thailand nu, eller? Ja, det är bara du och jag. Nu försvinner på stället.
på stranden. Ja, ja, så trodde vi var på Thailand, men vad fan, det här får vi duga, ja. Ja, jag tycker det är fint här, tycker inte du det? Ja, det, ja, ja, stranden kan ju också vara ett mysigt ställe om man vill byta lite däck. Men är det inte sur att du drog ett iväg till Thailand själv? Ja, nej, nej, det är ett perfekt tillfälle för att doppa lite munkar i fritösen, om du förstår vad jag menar. Ja, jättebra idé ju. Ja, det låter mysigt det här. Ja, det är bra. Och solen. Ibland så nyser man av solen. Ska jag nysa dig i röret?